الخروج مساء. Gå ut på kvällen. Gå ut på kvällen. هل هناك مرقص؟ Finns det ett diskotek här? Finns det ett diskotek här? هل هناك ملهى ليلي؟ Finns det en nattklubb här? Finns det en nattklubb här? هل هناك حانة؟ Finns det en pub här? Finns det en pub här? ما يعرض الليلة على المسرح؟ Vad visas på teatern ikväll? Vad visas på teatern ikväll? ما يعرض الليلة في السينما؟ Vad går det för film på bio ikväll? Vad går det för film på bio ikväll? ما يقدم الليلة في التلفاز؟ Vad blir det på TV ikväll? Vad blir det på TV ikväll? ألا تزال هناك تذاكر للمسرح؟ Finns det teaterbiljetter kvar? Finns det teaterbiljetter kvar? ألا تزال هناك تذاكر للسينما؟ Finns det biobiljetter kvar? Finns det biobiljetter kvar? ألا تزال هناك تذاكر للعبة كرة القدم؟ Finns det biljetter kvar till fotbollsmatchen? Finns det biljetter kvar till fotbollsmatchen? أريد أن أجلس في الخلف. Jag vill sitta längst bak. Jag vill sitta längst bak. أريد أن أجلس في الوسط. Jag vill sitta någonstans i mitten. Jag vill sitta någonstans i mitten. أريد أن أجلس في الأمام. Jag vill sitta längst fram. Jag vill sitta längst fram. أتنصحني بشيء ما؟ Kan ni rekommendera mig något? Kan ni rekommendera mig något? متى يبدأ العرض؟ När börjar föreställningen? När börjar föreställningen? هل بإمكانك أن تؤمن لي تذكرة؟ Kan ni skaffa mig en biljett? Kan ni skaffa mig en biljett? هل هناك ملعب غولف قريب؟ Finns det någon golfbana här i närheten? Finns det någon golfbana här i närheten? هل هناك ملعب لكرة المضرب قريب؟ Finns det någon tennisbana i närheten? Finns det någon tennisbana här i närheten? هل هناك مسبح داخلي قريب؟ Finns det något badhus här i närheten? Finns det något badhus här i närheten?